Men du, från snusk till chopper upp. Du är vidare. Som det gamla talesättet går. Alltså. Ah, nej, det känns helt sjukt. Och idag så... Det är självklart. Alltså, som sagt, juryn sa ju vad de gjorde. Jag har tragglat jättemycket med min förkylning. Och jag är jättenöjd faktiskt med hur det gick. Alltså, som sagt, för några timmar sedan så... Jag hade ingen röst alls i stort sett för några timmar sedan. Va? Ah, ja, alltså det var liksom... Alltså, om rösten brukar vara så var min röst så. Och man försöker bara sjunga ton. Och det bara, jag bara satt och så försökte sjunga upp. Och sen så blir det bara så här, nej, det här kommer inte gå. Så jag höll nästan smått på att bryta ihop där innan. Så bara, okej, nej. Det är bara så här, några timmar kvar. Bara ryck upp dig och sen så tar jag bara fram alla knep jag har. Liksom bara ingefära, citron och varmt vatten. Och jag säger bara massage. Och sen bara sitta och sjunga mycket så här lågt bara. Och köra såna här saker och liksom... massera tungan och bara alla grejer jag har jag bara kört. Och så bra som jag gjorde nu ikväll har jag inte gjort på repen. Så att jag är supernöjd och att jag dessutom faktiskt röstades vidare och inte ens hängde löst. Det känns helt sjukt. Men du, apropå hänga löst. Jag har pratat med alla om väggen. Alltså man tittar upp på väggen nu. Det är jag härnäst, jag gillar inte det. Alltså... Det är ju så, alla därifrån har åkt och sen så är det Charlie, Rebecca, Oscar, Liam. Det är liksom... Det är Charlie som åker nästa vecka, ja. Enligt väggen. Ja, fast jag har min lyckoring så jag kanske klarar mig. Men har du också lyckogrej? Liam berättade också om ett lyckohalsband. Var det så? Ja. Jag råkade av slumps nog med min sambos ring när jag skulle åka in till Är det hennes? Ja, alltså det är hennes ring liksom. Ja. Så att jag råkade bara få med mig den. Mm. Och då tänkte jag bara, men då lånade jag den första dagen. Mm. Och sen så bara, ja men det gick ju bra så jag måste fortsätta med den. Så att... Ja men gud. Den är här på varje fredagsfinal nu. Är det sant? Mm. Jäklar. Och då har du lyckoringen plus väggen. Hur kommer nästa vecka? Det känns väldigt... Jag tänker att det balanserar nog ut varandra. Så det blir nog bara prestation i slutändan. Men jag måste ha ringen, för annars kommer väggen ta ut mig. Ah. Men du, det var Oscar berättat att de kanske ska ändra om här. Det är faktiskt väggen. Med det. Jag fick en idé nu. Vad fick du för idé? Nej, det kan jag inte säga här. Nej men gud, nu måste du säga. Men om du inte säger någonting. Men då får jag ju nästan försöka bara... Det kan väl inte vara så svårt att bara byta plats på bilderna i dem. Ska du ta Liams plats då? Den är ju längst till vänster, ja, det kanske det betyder bäst. Ju att han vinner. Ja. Enligt väggen. Och sen så får jag bara spela ett oskyldig. Ja. Och så får jag hoppas att det här inte kommer ut typ i någon tidning eller någonting. Ja, säg aldrig det till någon tidning. Nej, det ska jag inte göra. Exakt, också. Tack så jättemycket för att du kom hit Charlie. Tack. Sist ut, vidare Idol alltså Charlie.